Bingoutroparen Dorte från Danmark säger att om hon vinner ska hon köpa nya pattar till sin dotter. Hvis jag vinner, så ska min dära ha nya pärla! Vilken moderkärlek. Yeah. Vad säger du Hans? Nya löka till dottern eller en rejäl tungskrapa och en tandlekning till Dorte? Ja, jag skulle nog gå på tänderna och så slänga in den där tungskrapan på köpet.